Fan, jag är i solen. Är de? Jag vet inte. Bort! Tack, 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 tack! Sänkte på den här. Ja, han är död, han är död, han är död. Snyggt. Han dog direkt. Ja. Då ligger han i en buske. Åh, fan! Han kommer! Ja! Oh my god! Fan, vad sjukt det sagt när jag sa, ska vi pippa där eller? Holy shit, vart är alla någonstans? Det är inte rätt skott. Bakom dig, bakom dig! Du skojar! Oh, han sprang bakom dig! Han sprang bara bakom dig! Det är en bil här framför. Ja, det gick bra. Jag ser ingenting, men kör vi. Jag var med om. Jag åker hit istället. Fan, det landar på bögen alltså. Jättemånga. Ja, varför är det? Hallå guys. Det var som tog ett bil och stack direkt. Först jag gjorde. Klar. Han ser mig. Jag fixar bilen, jag fixar bilen. Han ser mig, han är på kullen alltså. Shit. Kan man sitta till? Men alltså bror, vad fan gör du? Kom. Kör då. Så. Man. Hej. Och det. Och det. Nej, nej, alltså det händer inte. Asså. Oh. Kom igen nu, Isak. Vad gör du? Vad gör den här killen? The fuck are you doing? Alltså. Bra, hade han allt. I will avenge you, my brother. Molotov. Vänster. Det var en annan. Fuck.
sitter du någonstans? Jag tar en lus och ler här. Ja, va? Kolla här, det ser ju bara mycket som helst. Åh, oh, shit! Vad lilla djur. Vad gör det här? Oh! Uff! Uff! Ta det här nu. Vart är han? Det kommer bli bakom helvete. Wow! Fan, han är ett hoppig, han är ett hoppig, jag också ett hoppig, jag är rädd. Vart? Helvete, jag är knockad. Han är därför... Jag tror inte dig. Var jag? Jag är nu kommer det. Fan! Jävlar! Fan! Helvete, fan! Kommer ju vara som helst.